Det är nu det har hänt. Det är över oss allihopa. Det är de ungas egen musik. Du får inte stänga in dig nu. Spräng bort alla vaxproppar och... I Sverige var det ju så i mitten på 60-talet att de flesta band ville låta antingen som Beatles eller Rolling Stones, därför att det var de som dominerade scenen. Plötsligt skulle det liksom, alltså räckte det inte riktigt med att popkille. Plötsligt kändes det viktigt att uttrycka någonting som man kände kom härifrån istället för någonting som kom därifrån. Och det tog sig då många olika uttryck. Musikaliskt med att folkmusiken kom och instrumentalmusiken, och språkligt med att folk började sjunga på sitt eget språk istället för att sjunga på engelska, och innehållsligt genom att man började ställa lite andra krav på texterna, inspirerat av Woodstock, så gjorde folk i Stockholm här första Gärdesfestivalen, Gärdesfesten, och plötsligt fanns det musikfester överallt och en jävla massa folk som spelade en jävla massa olika sorters musik, va? Och att det blev så småningom musik, va? Det här är historien om festen som ägde rum på Gärdet i Stockholm den 12, 13 och 14 juni. Festen skulle protestera mot kommersiella nöjesarrangemang med höga biljettpriser. Istället ville man skapa gemenskap kring till exempel musiken. En gemenskap som man inte kan få på en vanlig konsert eller teater. Festen skulle vara gratis och vända sig till alla människor. Ja, den kom ju till i någon slags att vi var så förbannade på det här att rockmusiken skulle stängas in på Gröna Lund. Och så att vi försökte, ja, det var alla möjliga krafter som råkade samverka då till att man längtade efter en sån här folkfest, en öppen tillställning. Det var väl lite ur en viss frustration där som det här, och en vilja efter att göra något annorlunda faktiskt. Folk är väldigt rörliga här, alltså. Ja. De sitter inte här hela dagen utan de kommer och går, alltså. Så att... Var det förberett? Nej, det är det inte, förstås, utan det är andra grupper som det är likadant, men alltså när de begär tillstånd så får de avslag bara med de motiveringarna. Det är ju sanitära förhållanden och det är ju mycket annat här som har spelat in. Yngve Holmberg bakom pissoaren en dag. Först vi klär oss i uniform, sen så porrar vi ett tag. Åh, Yngve Holmberg. Åh, svällande kärna. Sen så borrar vi ett tag solo. Det är väl så att de adlade våra gärningar då genom att säga nej så intensivt. Den blev väl politisk i och med att de sa nej till den, så vart den det om den inte. Och det hade vi ingen emot naturligtvis. Det, egentligen var det mycket bättre att de sa nej än att de sa ja. Det kanske finns en hammare någonstans. Den första Gärdefesten var en väldigt provisorisk historia. Alla orglar och syntar var det inte riktigt, men de hade ju keyboards av olika slag som hade börjat komma. De lät som Hawaii-gitarrer, för de fick inte tillräckligt med strömmar, utan de var underförsörjda hela tiden. Den andra Gärdefesten var ju oerhört större. Ja, jag minns framförallt att det var lika mycket fioler som elgitarrer faktiskt.
Det är en intressant sån här iakttagelse i efterhand. Va? Alltså finessen med musikhusen tycker jag den stora grejen med hela den här. Det var att man gjorde en annan sak. Alltså att kritisera det som är kass är gott och väl. Va? Men det som är intressant med den här är att man faktiskt sätter igång och gör någonting annat än det som finns. Detta är en sovande skidvägbana. Ja, klubben är inte Kaparna. Ja, i Hövding. ...1960 bildades i Biskopsgården här uppe i ett bostadsområde, bildades ett band som heter Shakers då. Så började det för mig. Kom in på Göteborgstidningen och Sveriges Radios ungdomsredaktion lite grann av slumpar. Och vi spelade, alltså använde radion och Studio 12 för att spela in ganska mycket grejer. Där uppstod då en massa band som var väldigt bra. Och de ville bilda skivbolag här, va? Och då stal vi helt enkelt de banden och så användes det för den första samlingsplattan. Man blev väldigt upprörd på Sveriges Radios förlag så småningom över detta tilltag. Jag hade en slags konstig fritidsgårds- eller ungdomsgårdskultur i Göteborg som kom igång i början på 60-talet och som någon gång i slutet på 60-talet tog slut. Därför att man centraliserade pengar och inflytande kring det här i Göteborg. Men alltså alla banderna som dyker upp i musikhusen har sina rötter i den här gårdskulturen. Där man alltså då fick repa och låna lokal gratis mot att man spelade för publik kanske en gång i veckan eller var 14 dagar eller så. Och det gör att väldigt många av de som bildade band i musikhusen, de hade liksom med sig musiken. De kom liksom inte från poesin eller från Akis eller vad det nu, utan de kom från rock- och blues-traditionen. Och det gjorde ju att de såg med viss skepsis på de mer så här flummiga banden. Som alltså ville väl, man inte spelade så bra. Alltså Stockholm är svårt för mig att beskriva. Där började det ju nästan i lite andra musikkretsar, mer experimentellt lagda band. Som i sin tur tror jag öppnade och gjorde det möjligt för sådana här som Blå Tåget och dem att så att säga komma in och få vara med. Även Trägräs och Stenar och hela det här gänget. Man kom nog mera från konstnärskretsar tror jag i Stockholm. Jag menar, i Göteborg har det alltid varit lite tuffare och i Malmö har det alltid varit lite mer melodiskt och i Stockholm har det alltid varit lite mer flummigt. Va? Alltså, det fanns fler band som spelade instrumentalmusik med låtar som var en halvtimme långa i Stockholm.